Så vilket as. Det var inte samma busschaufför som jag åkte hit med, ska jag säga. Nu är det dags. Spänn dig fast. Det börjar strax. Julgas är här. Hej Europa. Det blir en liten sen vlogg idag. Oj, förlåt. Hej, välkomna till bloggen idag. Jurgas heter jag. Det blir lite en sen vlogg idag, för jag ska möte på jobbet, så jag är på väg dit igen nu. Jag slutar 3, sen kommer jag hem en snabbis, jag gillar lite griefers och nu är det dags för att dra iväg till jobbet igen. Så det är min måndag. Skönt. Ja, nu är mötet slut. Och jag har haft avdelningsmöte. Det har gått bra. Nu ska jag vidare på min upptäcktsfärd. Inte får jag åka hem än heller. Utan nu ska jag till stationen. Köpa busskort så att jag kan ta mig till jobbet imorgon. Det är 14 grader kallt ute. Det är kallt. Jag fryser. Ser ni? Men jag hoppas på en trevlig kväll på min server. Det kommer säkert vara grief så jag skriker om det. Men det har varit lite sen den här vloggen. Men ja, ni förstår varför kanske. När jag åkte bussen så träffade jag... Eller busschauffören, han var ju jävla hygglig alltså. Trevlig kille. Grymt trevlig kille. Han var nice. Så ska alla busschaufförer vara. Glada häng. En busschaufför. Det är en man med glatt humör. Eller kvinna. Då var det musik. Det är i alla fall grymt kallt. Jag vet inte om jag kan hålla i kameran mycket länge till. Men vad jag skulle säga var, jag gick av bussen där, här utanför. Se att min buss som jag ska åka står inne på vad heter det, hållplatsen. Som är där borta. Där ungefär. Så jag springer in till pressbyrån som ligger där. Allt vad jag kan, köper bussbiljetten. Och det går fort va, alltså. Det är ingen kö. Det går fort som bara den. Springer ut här. Ser att bussen har åkt. Men bussen åker liksom runt så. Och så hit. Så den kommer här. Och jag bara hallå. Oj, där springer, viftar. Busschauffören kollar på mig. Smilar. Och ger mig en sån här. Så vilket as. Det var inte samma busschaufför som jag åkte hit med, ska jag säga. Nej, det börjar bli för kallt här. Vi kör veckan som vanligt, så puss. Om man prenumererar, då blir Jurgas jätteglad. Och ni får en pannkaka.